Kristoffer, vad har du för rutiner innan ett gig? För vi sitter ju på klubben Atlantis nu. Ja. Stage här, där du ska köra om... Årets andra gig. Ja. Ja, jag har till exempel att gå igenom mitt material mycket noga. Yes. Och göra en lista i vilken ordning jag ska sätta skämten. Ja. Sen skriver jag också upp alla skämten på handen. Ja. För som jag brukar säga, vi är inga minneskonstnärer. Sen då så har jag också två gymnastiska övningar jag gör, kan man säga. Mm. Jag vill inte göra dem fullt ut nu, för att jag gör dem liksom precis innan jag går över. Eller liksom en stund innan, lagom stund. Och då flammar lärt mig den första. Och den måste sträcka ut så här först, jättehårt gör jag då. Och sen så där, jättehårt. Och så gör jag det tre gånger. Och sen att det funkar jättebra, men det funkar bara för män, har han sagt. Ja. Jag har upplevt att det funkat väldigt bra att göra så. Sen slår jag mig själv också ganska hårt i ansiktet. För att, ja, men på, alltså, jag tar av mig glasögon och så slår jag en, två, fast liksom stenhårt så det smäller om det. Ja. Och sen försöker jag, att, nej, inför, ganska kort in på det, upp på scen. Mm. Och det är liksom spela vanlig. Efter att ha slått sig själv. Ja, men lite ändå. För, ja, det handlar inte om att liksom stå som en liksom frustande avelstjur. Det handlar liksom om att gå från liksom bara stillsam vanlig pappa liksom. För någonting. Vad har du för nytt för den här säsongen? Liksom, vad har du för nya tankar? Helt nya skämt naturligtvis. Ja. Jag tycker själv att jag är lite back to black, skulle jag vilja säga. Det är lite råare i tonen. Jag tror inte allt ska med till slut. Finalen. För att då blir det lite too much. Men det är en del råheter här som vi ska testa i skarpt läge ikväll. Henke, har du sett vad Kringlan står i vägen? Jag tror vi ska... Jag tror att han står där borta i garderoben. I toaletterna och garderoben här borta. Där borta nästan. Ja. Ja, men jag såg att det fanns. Tjena, tjockis! Det är en ny grej. Kan bli. Ja. Vi får se. Ja. Men jag känner tjockis. Ja. Ja, kanske ändå. Hej Jonas, hej. Hej. Sitter du och förbereder dig? Ja. Känner du att du har fokuset? Ja, jag hade det. Eller innan först Isak och sen... Ja. Nu du. Men det här är... Nu imorgon börjar april. Ja. Och det är årets andra gig för mig. Alltså jag måste sätta väldigt mycket material ikväll. Ja. Jag behöver tid att fokusera. Det är mycket text som ska in i huvudet. Just det. Jag fattar. Det ska bli något, va? Ja. Men då ska så, inte jag nej. Störa det. Nej, men du fattar. Eller, välj vattnets väg, va? Bara flytt med det. Gör det förnuftigt. Helt enkelt. Det som var och en förstår är det rätta. Mm. Så att man slipper den säga till. Mm. Ja. Så man slipper vara den som måste säga till. Jag ska bara gå på toa. Jag kommer strax tillbaka. Det ser jag fram emot. Skit ner dig så får du randiga lår. Sen ska du få ett fel. Jag tänker, har du varit toastmaster en gång på så bröllop och sånt? Ja, det har jag faktiskt. Ja. Är det liksom... Ska du vara det? Nej, men jag tänker om du... Om jag skulle lyfta mig någon gång, skulle du kunna tänka dig att liksom... vara toastmaster?
toastmaster då? Nej, jag tror inte det, Jonas. Nej, ja, vi ses sen. Ja. Rummet ser jag mycket, men det var ordentligt stretchat. Så. Han gör fan allt och allting är ett jävla underbart. Han är perfekt, jävla härlig på stället. Så här kommer han inte så mycket som K. Svensson! Tack så mycket. Tjena tjockisar!